Tjena YouTube, Askarna tillbaka i kanalen och idag har jag med mig två brutala tjejer, Lovisa Stenman, flerfallig svensk mästarinna och Moa som ska göra sin debut snart. Idag ska vi köra rygg och tanken är att vi ska ha ihjäl varandra under det här passet. Ni kommer få se fem övningar som vi har satt ihop tillsammans genom att komma överens vilka de bästa övningarna som kommer passa oss och våran träning. Vi ska inte snacka för mycket nu, let's roll, vi kommer värma upp. Ett par set i latsdragen, sen kommer vi börja med chins och så kommer följa övning efter övning tills vi ligger döda här på golvet. Let's go! Min träningsbakgrund, jag är gymnast. Jag har varit där i 16 år, nu har jag gått över till fitnessbranschen. Jag började tävla i body fitness, men nu kör jag wellness. Moa, innan vi drar igång, hur känns det för dagens pass? Ja, men det känns bra, jag är lite nervös, men bra. Det känns okej. Är du taggad? Jag är skittaggad. Ja, nice. Bra. Vi har försökt att få till det här passet, vad det är, 5-6-7 månader. Ja, så det har tagit lite tid. De här kändisarna har tagit lite tid att få dem att synka samtidigt. Berätta. All right, hörni. Som jag sa, chins som första övning. Ingen vill börja, så som vanligt så säger jag att vi kör sten, sax, påse. Men jag kan inte klura ut hur man vinner. Gubbe, du visste. Okej, så den första som förlorar, den börjar hoppa på. All right. De andra två tävlar om vem som blir sist. Yes. Är ni med då? Ja. Sten, sax, påse. Nej. Och jag börjar göra. All right. Och nästa, vem är sist? Ja, vem som går. Sten, sax, påse. Min kanal, jag vinner. Ouch! Som alltid. Go! Hallå, var är hypen? Ashkan, var är hypen? Jag vet, det är liksom hela grejen fick mig att bli tyst, men nu jävlar, nu kommer hypen. Kom igen nu! Ja, upp nu, kom igen! Du har en tid, kom igen! Nu. Jag blev tyst. Fuck, jag blev väl tyst, men det var grymt kört. Hon satte ribban. Men en sak kan vi säga är ganska viktigt när vi kör chins. Ja. Det måste vara ordentligt. Ja. Hela vägen ner, sträcker ut. Över hakan. Så det finns ingen acceptans för half reps, eller hur? Kom igen! Hur många var vi uppe på? Det var 13 eller 14. Ja, 13 kanske. Hur mycket fick du? 15, fy fan. Okej, Ashkan, så du måste upp till 16-17 nu. Ja. Let's go.
inte ens, men jag vet inte fan vad. Var han 15? Jag tror ni skulle räkna. Så var mina fem, det var minst 15. Okej, Shinsen avklarad. En rätt rolig battle som Louisa vann. Hur som helst, jag vill bara säga att Shins, om ni kan, kör den. Det är en av de mest fundamentala rörelserna man kan göra för rygg. Och jag vet att det kan vara jobbigt i början. Börja med den, kanske med hjälp av en gummiband eller med att köra Shins med fotstöd, komma igång. Sen kan ni också jobba lite på att köra Shins med negativ, att ni håller emot sakta sakta och bygger upp en styrka. Det är en jävligt brutal övning. Så nu är vi vidare till latsdrag med maggrepp. Lite smalare grepp, vi fortsätter jobba på latsen för att senare gå över till mera rodövningar och jobba lite mer tjocklek. Att tänka på, släppa ut. Arne lackade här. Att tänka på, släppa ut hela vägen, kontrollera skuldrarna och kontrahera under en kontrollerad rörelse för att aktivera latsen så bra som möjligt. Or you might be a victim, they'll find you DOA. Våra tips till er som kör latsdrag, oavsett form av grepp eller så. Dels, om ni tittar, hon gungar inte alls i den här vinkeln. Så använder absolut ingen momentum för att få ner vikten. Så det är något att tänka på. Ett annat tips. Kontrollera skuldran. Så att du sätter skuldran i samband med ditt drag. Så du får maximal aktivering av lats och mellersta traps. Så de grejerna. Ingen gungning. Sätt skuldrarna och sen dra. Du kommer märka en jättestor skillnad. Yes, då har vi tredje övningen. Sittande rod, smalt grepp. Vad jag tycker är viktigt när man tänker på den här övningen är att försöka sitta lite mer statiskt på överkroppen så man inte får det här gunget. Att släppa ut i framläget här och knipa till verkligen här bak i spillebraden så man kommer åt ryggen ordentligt. Yeah!
That's about it. Det var jag. Övning 4. Sälroddar. Ni har sett mig köra den i ett annat avsnitt tillsammans med Robert Berg om jag inte minns fel. En bra övning för att du ligger ner helt plant och du kan inte fuska på något sätt. Idag kommer vi köra med hantlar istället för stång. Dels för variation och dels för att Moa föredrar hantlar. Att tänka på som vanligt, håll ner skuldrarna för att aktivera så mycket av ryggen som möjligt. Och inte dra så mycket med baksidan av axlar. Så utöver de två grejerna, det är bara lägga sig och det är bara ro. Och har inte ni gymlek och sälrotsbänk på ditt lokala gym, så funkar det lika bra att köra på en lutande bänk. Och om man vill mimikera den bänken så mycket som möjligt, kan man höja änden av bänken med några viktplattor. Så får du den helt plant då. Så, that's about it. Hur man vill att det ska ta när man kör. Som Lovisa, att hon ligger ganska plant. Och jag kan köra mer att jag går upp. Vad som är bäst, eller bäst. Alltså, jag skulle säga så här. Det är båda är rätt, men de tar lite olika, upplever jag. Och jag tycker att man är helt plan, så aktiverar det mera det här området. Men om man går upp lite, som Moa säger, så tycker jag att även det blir lite mer aktivering på den lägre delen av platsen också, för att du får en mer kontraktion av hela ryggen då. Det är fel, är det rätt? Jag tycker inte någon av dem är fel. Men beroende på vad man vill sikta på att aktivera mer och vad man har för brister för att förbättra, så kan man använda sig av olika teknikerna. Kom igen nu! Häng ut och sen bak! Kom igen! Yes! Yeah.
Sista övningen är övning 4. Övning 4, vi kör en kombination av pulldowns och low pulls med det handtaget som man fan glömt vad det heter. Så ni som vet vad det heter, tagga det i kommentarerna. Pulldowns, kombination med rotarna där vi sträcker ut ordentligt i latsen och går in den mot naveln. Skitbra sätt att avsluta passet med. Och jag vill veta vad ni tycker om det här passet och om ni har provat, kommentera här nere. Och så kommer jag köra mitt avslutningssätt nu. Tack så mycket för ni som följer och prenumerera inte på kanalen. Gör det nu. Vi ses och hörs.